man känner att det spritter i bena. Och den första artisten in till rakning här, och då menar jag att bokstavligt, han hann inte med det i morse. Här är han, er egen Saxdals Elvis. En stor och varm applåd. Men hallå, sommar, folkets park, bilar, kan livet vara härligare än så? Förutom rocken förstås, rockmusiken. Nu kör vi en liten rockare så vi kommer igång lite här i härliga eftermiddag. Vi kör Hound Dog, yeah! You ain't nothing but a hound dog.